Hej och god kväll. Mitt namn är som sagt Victoria Nordin och jag är så glad att få vara med er här ikväll. Som Christer sa så bor jag och jobbar här i Stockholm, men jag är faktiskt från Norrland. Och jag vill faktiskt hälsa till min 90-åriga farmor Ingerd. Det är tack vare hennes böner och hennes tro som jag står här idag. Så jag vill bara hälsa till henne. Jag älskar dig farmor. Tack att du kollar. Och sen kan jag väl även uppmuntra er, om ni är pappa, mamma, farförälder, morförälder. Sluta aldrig be och sluta aldrig hoppas, för mirakel kan ske. Hörrni, ikväll så vill jag dela någonting som ligger väldigt varmt om mitt hjärta. Det är någonting som jag tror är helt i den tid vi är i. Någonting som jag känner själv, jag behöver påminna mig själv om dagligen. Och det finns en mening här som Jesus säger i Markus 8:35. Han säger så här, att den som vill rädda sitt liv ska mista det. Men den som mister sitt liv, för min och evangeliets skull, ska rädda det. Alltså med andra ord, den som vill rädda sitt liv, den som vill ha sitt liv på sitt eget sätt, den som vill ta kontroll över sitt liv, den som vill kontrollera resultat i sitt liv, kommer mista sitt liv. Alltså livet kommer inte bli som det är tänkt. Men den som väljer att mista sitt liv, ge upp sin vilja, ge upp sin kontroll, ge upp sitt begär, den kommer att rädda sitt liv. Första gången, och en av mina första minnen jag någonsin haft, när livet inte riktigt blev som jag tänkte, var när jag var, jag tror jag var 4 eller 5 år gammal. Vi skulle flytta in till metropolen Örnsköldsvik från en litet samhälle som heter Hemling. Och jag minns hur vi var på jakt efter någon badrockar. Och jag åkte med mina föräldrar. Och jag var väldigt mycket på en jakt efter en lila badrock. Det var bara lila som gällde för mig, det var min favoritfärg. Så vi kommer till den här butiken och mycket riktigt så hittar mina föräldrar 2 vita badrockar väldigt snabbt till sig själv. Sen hittar de 2 blåa badrockar till mina 2 äldre bröder på bara några sekunder. Men sen när det kom till badrockar till min storlek så fanns det bara en orange badrock eller en vit badrock. Och mina föräldrar visste hur mycket jag ville ha den här lila badrocken. Så de säger till mig, de sätter mig ner och säger, Victoria, tyvärr så finns det inte en lila badrock. Vi kommer därför köpa lila färg och en vit badrock. Och så kommer vi färga den vita badrocken lila hemma. Ja, ni hör ju, jag har på tok för bra föräldrar för att ha mig som barn. De är på tok för bra. Men jag vet inte riktigt vad det var jag inte förstod med det där. Men jag är ganska säker på att det var allt. För att det slutar med att de tar upp mig och jag gallskriker, sparkar och de behövde bära ut mig i butiken. Och som straff, jag anser att det är ett straff, även om de säger samma sak, men som straff så köpte de den orangea badrocken till mig. Och det här är också anledningen varför jag tror jag har hatat orange hela mitt liv. Men med det sagt så var det här första minnet jag har. Där livet inte blev som jag tänkte. Eller saker blev inte som jag ville. Och lite visste jag att det där var bara början av livet. Att livet blir inte alltid som man har tänkt. Och jag vet inte vad den lila badrocken är för dig det här året. Det kan ha varit att du har drömt om den här befordran. Eller du har drömt om att ta ett nytt jobb. Och helt plötsligt så sitter du permitterad. Och vet inte hur du ska försörja din familj. Jag vet inte vad din lila baddräkt var, om det var att samla din familj igen och återförenas och fira jul och födelsedagar tillsammans och helt plötsligt sitter du ensam i en lägenhet utan att ha fått en kram på väldigt länge. Jag vet inte vad din lila baddräkt är och jag vet inte om du känner igen dig att det här året har känts som en stor, lång, bred, tjock, orange baddräkt. Alltså inte alls det vi hade tänkt. Och det jag vill prata om ikväll är att det här brukar min mamma alltid säga, att när det blir tufft, gå tillbaka till grundlagen, Victoria. Gå tillbaka till det du vet är sant. Och det jag vet är sant, och det som jag tror vi måste fokusera på här ikväll, det är att vi måste fokusera på vem är Jesus. Vi måste veta vilka är det som behöver honom. Och till sist så måste vi veta hur vi kan ta emot honom. Så för att börja, vem är Jesus? Egentligen borde vi börja ta igenom hela den här boken. Hela boken handlar om Jesus, men jag tänker vi gör en liten snabb genomgång här. Gud skapade världen, han skapade jorden, han skapade människor, han skapade oss att ha en perfekt relation med honom. Vi var i hans närvaro i Edens lustgård, det här säger första Mosebok 1. Han pratar om hur vi får komma in i perfekt harmoni och relation med vår Gud. Men redan 2 kapitel in så kommer den här mänskliga tendensen att vilja ta saker i vår egen kraft och vilja kontrollera saker som egentligen inte vi ska göra.
Så tredje kapitlet beskriver någonting som kallas syndafallet. Alltså när människan går emot Guds vilja och tar sitt eget. De tar och äter från kunskapens träd. Den enda regel som Gud hade gett dem i Edens lustgård. Och som en konsekvens av detta så blev de utkickade från Edens lustgård. Alltså platsen där man är i perfekt relation och harmoni med Gud. Och de åkte ner, blev utkickade till då världen. Vilket är en fallna värld vi lever i än idag. För att faktum är att vi människor har en slags brusten natur inom oss. Det är någonting i oss som hela tiden gör oss att vi har en disposition mot synd. När vi lämnas i vårt eget så gör vi inte gott. Och jag tror världen i många tider har bevisat det. Men Gamla testamentet fortsätter och det visar hur människan gång på gång, år efter år, försöker i sin egen kraft. De försöker ta tag i Gud. De försöker komma upp till Gud. De försöker bygga saker, herravälden. De försöker bygga maktstater. Och gång på gång så faller de. Gång på gång så missar de poängen. Gång på gång så utnyttjar de och gör lidande, skapar lidande för andra människor. Så när vi kommer då till Nya testamentet så är det faktiskt 300 år där Gud är helt tyst. Han har fått nog. Människan fattar inte. Människan fattar inte att den klarar inte själv. Och det var aldrig poängen. Så när vi kommer till Nya testamentet så tar Gud på sig kött och ben och blir människa i form av Jesus. Jesus kommer att ha ett uppdrag av att dra ner Guds rike på den här jorden och att sprida de goda nyheterna av att himmelriket är nära. Men vad är det som händer? Folk börjar förstå, det är något speciellt med den här mannen. Det följer under och mirakler efter honom. Varför då? Är han Messias? Är han Messias? Så nu vill jag att vi läser en berättelse i Markus 5. Det är alltså några kapitler in där vi ser just det här. Folk flockades runt honom. Var han den han sa att han var? Var han verkligen Guds son? Så vi börjar läsa från Markus 5, vers 25. Där fanns en kvinna som hade haft blödningar i 12 år. Hon hade fått lida mycket hos många läkare och hon hade lagt ut allt hon ägde. Men inget hade hjälpt, hon blev bara sämre. Hon hade hört talas om Jesus och nu kom hon bakifrån i folkmassan och rörde vid hans mantel. För hon tänkte att om jag bara rör vid hans kläder så kommer jag bli frisk. Genast stannade hennes blödning och hon kände i kroppen att hon var botad från sin plåga. Jesus märkte genast inom sig att det hade gått ut en kraft från honom. Och han vände sig om i folkmassan och sa, vem var det som rörde vid mina kläder? Hans lärjungar sa det till honom, du ser hur folket tränger sig in på dig och du frågar, vem rörde vid mig? Men han fortsatte att se sig omkring efter henne som hade gjort det. Och kvinnan som visste vad som hade hänt henne, hon kom fram och darrade och föll ner för honom och berättade hela sanningen för honom. Då sa det han till henne, min dotter, din tro har frälst dig. Gå i frid och var frisk och var fri från din plåga. Det första jag vill poängtera med den här berättelsen är att frälsningen här, min dotter, din tro har frälst dig. Gå i frid och var frisk och var fri från din plåga. Många tror jag tänker att frälsning är ett ögonblick, en gång du kommer överens om att det kanske finns en Gud. Jag vill inte åka till helvetet. Men frälsning är inte bara räddad från någonting, det är räddad till någonting. Du är inte bara räddad från mörkret, från domen och det Bibeln beskriver som helvetet. Du är räddad till ljuset, till hoppet, till himlen. Du är inte räddad bara från något, du är räddad till något. Jag tror det är någon här ikväll som behöver höra att du har tänkt lite knäppt. Kan man säga så? Jag vet inte. Din frälsning är en process. Frälsning på grekiska är soso. Det betyder att bli rädda från förödelse, rädda från helvetet men att bli gjord hel. Din frälsning är aktiv. Det är någonting du måste vandra ut. Du är frälst och du blir frälst. Din frälsning handlar lika mycket om att bli hel. Och att bli frisk. Och att bli fri från din plåga. Och att få frid. Och jag vet inte vem som behöver höra det ikväll. Men vännen, du kan få frid. Din frälsning kan ge dig frid. Din frälsning kan ge dig helande. Och det är så mycket mer än att stå framför domedagen en dag. Det är så mycket mer. Gud vill ge dig ett fullt liv här. Nu, idag. Det är min bön för dig. Någon behövde höra det där. Nu vill jag kolla på tre grejer som jag ser den här kvinnan släppa. Alltså mista. För att kunna få sitt liv räddat. Det första den här kvinnan måste ha släppt
var att hon måste ha släppt sin identitet i sin sjukdom. Första versen jag läste var: där fanns en kvinna som hade haft blödningar i 12 år. Hade jag haft någonting som hade plågat mig i 12 år så hade det nog väldigt lätt blivit en del av mig. Jag hade snackat om det hade varit i varje samtal. Det hade blivit en del av mig för att det var någonting som var så konstant under en sån lång tid. Men den här kvinnan släppte identiteten i vad hon visste. Identiteten är det som var hennes verklighet precis nu. Och jag tror någon där ute måste släppa någon slags identitet som blockerar dig från att ta emot Guds kärlek. Den enda identitet Gud ser i dig är att du är ett Guds barn. Det är den enda identitet han ser. Allt annat kan vi lägga sekundärt, för det primära är att inför honom är vi alla likvärdiga och likställda. Det finns inte en jude, grek, man, kvinna, lång eller kort, det spelar ingen roll. För några år sedan så var vi ett gäng svenskar som bodde typ som ett kollektiv i Australien. Många av oss gick bibelskola, det var hur roligt som helst, det är några av mina bästa år, om man kan säga så. Nej, det kommer bli bättre år. Men det var goda tider om man säger så. Och vi blev som en grupp som liksom hade en gruppdynamik där vi började prata om hur vi är i gruppen. Och då var det en bok som kom ut som hette Omringad av idioter. Jag vet inte om någon har läst den, men den handlar i alla fall om att man kan vara fyra olika färger. Man kan vara blå, grön, gul och röd. Och alla de här färgerna representerar olika slags personlighetstyper och hur man relaterar till varandra. Och det där var jätteroligt i början. Vi började säga åt varandra, ja, men du är så himla röd, eller ja, men du är ganska grön. Och det blev ganska roligt för vi diskuterade liksom hur vi förhåller oss till varandra. Men det tog inte lång tid innan alla blev lite less och lite irriterade på att vi hela tiden gav varandra stämplar och beskrivningar. Och vi sa vad den andra var för någonting. Och jag tror det är några här ikväll som, det kanske inte är någonting du tar identitet i, men någonting har sagts över dig och sagts under en lång tid som har gjort att du har börjat tro på det. Jag tror att det är vissa av er som har en beskrivning eller en stämpel eller en slags titel över er som ni bär som inte ni har satt på er. Och jag tror att Gud vill lyfta den ikväll. Igen så vill Gud ge dig en ny identitet i att vara Guds barn. I honom är du ingenting annat eller ingenting mindre än ett Guds barn. Allting som håller dig tillbaka, jag vill bara uppmuntra dig om att det kan du släppa. Du måste släppa din identitet, din beskrivning, din titel i saker som Gud inte har gett dig. Det andra jag ser den här kvinnan släppa, det är sin dåliga erfarenhet. I vers 26 så står det så här att hon hade fått lida mycket hos många läkare och lagt ut allt hon ägde, men inget hade hjälpt. Hon blev bara sämre. Jag tror att det är många som kan relatera till det här. Jag tror att det är många som ser sig själva. I alla fall jag ser mig själv i den här kvinnan. Som hade fått kanske all professionell hjälp som det går att få. Hon hade gått till varenda läkare. Hon har gått till varenda psykiatriker. Hon har fått sina tabletter utskrivna. Hon har gjort allt. Och hur lätt hade det inte varit för henne att låta den här dåliga erfarenheten, den här verkligheten hon levde i, stoppa henne för att nå ut och försöka ta tag i Jesus. Hon hade alla ursäkter att bara, jag tänker inte trängas i folkvimlet, det är redan kört för mig, jag har försökt allt. Men istället så vågade hon sträcka ut en hand och säga, jag släpper min dåliga erfarenhet nu och jag väljer att se någonting som jag inte har sett förut, ett helande. Jag väljer att se det och jag väljer att sträcka mig emot det. Det sista hon släppte, som jag ser henne släppa i den här berättelsen, var att hon släppte sin rädsla. Det här ser vi efter hon har faktiskt rört vid Jesus och Jesus kollar sig omkring och undrar, vem är det som rörde vid mig? Då står det så här i vers 23 att kvinnan visste vad som hade hänt med henne. Och hon kom rädd och darrande fram och föll ner för honom och berättade hela sanningen för honom. Det här säger för mig att hon inte visste vad resultatet skulle bli. Hon trodde att om jag bara rör vid hans kläder så kommer jag bli frisk. Men hon visste inte. Hon visste inte. Hon var rädd. Men rädsla är en förväntan på att någonting dåligt ska hända. Det är någonting som kan förhindra oss. Men tro är en förväntan på att någonting bra ska hända. Det är någonting som trycker oss framåt. Och jag ser att hon släppte det där. Hon släppte sin rädsla. Hon vågade tro. Hon visste inte om det skulle bli, men hon vågade tro. Hon vågade sätta sin hopp och sin tro på Jesus Kristus. De tre grejerna jag såg henne släppa och som jag tror vi kan lära oss idag, att vi måste släppa våra identiteter. Vi måste släppa våra dåliga erfarenheter. Vi måste släppa vår rädsla.
För ska vi ta tag i Jesus, ska vi välkomna honom in i vårt liv, så måste vi våga mista för att kunna bli räddad. Jag var 16 år när jag mötte Jesus. Och det är ett minne jag aldrig glömmer. Och det var en sån här kväll som många brukar prata om. Att man möter Gud radikalt och allting förändrades. Så en del av det var sant. Jag mötte Gud radikalt. Jag fick en uppenbarelse av honom och en bön. Och jag fick känna Guds ande. Helige ande kom och bodde i mig efter jag hade bekänt Jesus som Herre. Och det förändrade mig. Absolut. Alla dagar. Jag har aldrig sett tillbaka. Jag har aldrig ifrågasatt verkligheten av Gud eller hans karaktär, hans identitet efter det. Men jag kommer ljuga om jag säger att mitt liv blev helt perfekt i den stunden. Sanningen är att det blev mycket tuffare efteråt. Men anledningen varför jag berättar det är för att den gången jag mötte Jesus så lärde jag mig den här tekniken av att det spelar ingen roll vad som sker mot mig. Så har jag tekniken av jag sträcker mig mot Jesus. Det var ett helt annat hopp, det var en helt annan grund. Helt plötsligt spelade det ingen roll, eller det spelar inte lika stor roll att vi är i en världspandemi. För att jag vet vart pelaren är i mitt liv. Jag vet vem som är räddaren och älskaren av min själ. Jesus är en frälsare. Han är en räddare. Han behöver rädda. Vem som behöver honom är de som förstår att de behöver hjälp. Och när jag var 16 år så förstod jag, och jag ödmjukade mig för det faktum att jag kommer aldrig fixa det här livet själv. Det kommer inte gå. Jag känner Victoria. Och jag vet exakt hur destruktiv jag kan vara i mig själv. Och jag tror någon relaterar till det här just nu. Att om du känner att du är på slutet av dig själv. Du fixar inte en till dag. Så vill jag säga att det är det bästa stället du kan vara på. För grattis, nu kan Jesus komma in i ditt liv. Nu kan Jesus komma in. Om du förstår att du behöver hjälp. Så förstår du varför vi behöver Jesus. Det står i Bibeln. Att vi alla har synd i våra liv. Vi alla har synd i våra liv. Men det står också att om vi bekänner. Om vi, i Romarbrevet 8, 9, 10, eller 10, 9, 10 så står det så här. Om du med din mun bekänner att Jesus är Herren. Och i ditt hjärta tror att Gud har uppväckt honom från det döda. Så ska du bli frälst. För med hjärta tror man. Och med munnen bekänner man. Och man blir frälst. Om en liten stund här, om bara några sekunder, minuter, så kommer jag erbjuda dig om att tro i ditt hjärta och bekänna med din mun. Gud och Jesus vill ge dig, det första de vill göra är att de vill förlåta din synd. De vill förlåta din synd och de vill förlåta ditt förflutna. Det finns ingenting du har gjort, ingenting som du fortsätter göra som kan förhindra dig eller stoppa dig från Guds kärlek. Och väljer du att bekänna honom och tro på honom så kommer han förlåta dig från all din synd. Den andra grejen han vill göra är att han vill ge dig ett syfte med ditt liv. Han vill ge dig ett syfte med ditt liv. Ditt liv är värt så mycket mer än bara luft i dina lungor och vind under dina vingar. Det är mycket mer än så. Ditt syfte med ditt liv är att älska Gud, älska människor och i tjänst till Herren dra ner Guds rike. Alltså den verklighet av Gud som bara finns från honom. En verklighet där vi lever fläckfria, hela. Där vi lever i vår frälsning. Det är ditt syfte. Det tredje Jesus vill göra med dig är att han vill ge dig ett evigt liv. Han vill ge dig ett hem i himlen. Jag vet inte vem som behöver höra det här, men det finns några som har dödsfruktan. Ni är rädda att dö. Det spelar ingen roll vilken ålder ni är. Det kan ha varit med corona, men jag känner att det är vissa som har fått en extra dos av dödsfruktan i år. Och jag vill bara säga att Jesus bryter det just nu. Jesus har gett dig ett evigt liv och din själ kommer aldrig dö när du ger det till honom. Du behöver inte vara rädd, för Gud är med dig. Vem är Jesus? Jesus är din frälsare. Jesus är Gud. Jesus är vår räddare. Vem behöver honom? Du som behöver hjälp. Du som förstår att du behöver hjälp. Behöver Jesus. Och tredje, hur tar vi emot honom? Vi tror och vi bekänner. Jag kommer be en frälsningsbön med dig nu. Och jag vill bara att du upprepar efter mig. Men om det är någonting under de här minuterna som du kände, det här var till mig. Jag vet att det här var till mig. Så vill jag uppmuntra dig om att våga. Jag vill uppmuntra dig om att våga släppa. Släpp de delar, mist de delar av ditt liv. Så att du kan rädda det. Miss ditt liv för Jesus och för evangeliets skull. Så kommer ditt liv bli räddat. Jag ber dig upprepa efter mig. Jesus, tack.
för att du dog och uppstod för mig. Jesus, tack för att du tog all min synd på korset. Jesus, tack att du gjorde det möjligt för mig att ha relation med Gud. Jag ber dig, helige Ande, att flytta in i mig. Jag behöver hjälp. Och jag vill inte göra det här livet ensamt. Tack för din nåd. Tack för din barmhärtighet. Tack att jag är ny i dig. Amen. Amen. Om du bad den här bönen och du kände att du tog emot och du i ditt hjärta trodde och med din mun bekände, så vill jag uppmuntra dig av att ringa det här numret som är på skärmen. Eller om du kanske inte vågade be, men det var någonting som väcktes i den här kvällen. Det var någonting som tänkte, finns det mer? Kan jag få hjälp? Om du vill ha bön, samtal, stöd, om du känner dig ensam, ring numret som kommer på skärmen, så finns det människor som vill så gärna prata med dig och dela livet med dig. Du är inte ensam. Och det här livet är inte tänkt att vi ska göra själv. Men det är tänkt att vi ska mista det liv som vi tror vi vill ha för att få det liv vi faktiskt behöver.